Seit er verlobt das ne? Jetzt geh. Det är helt sjukt, Jessica. Hon måste ju få veta. Alltså, du fattar inte. Jag har levt hela mitt liv efter henne fram tills typ nu. Alltså, det går inte att göra henne nöjd. Vad är du rädd för? Jag är inte rädd. Men varför kan du inte berätta då? Alltså, jag har inget fast jobb. Vi bor i en etta. Jag vet inte, jag bara känner på mig att de kommer tycka det är korkat. Tycker du det är korkat? Jag älskar dig. Är det korkat? Nej.